Oh, jävlar! Fan, vad gött. Mm. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Jag har en sån här mygga idag. Jag beställde en sån för att det är bra att ha en mygga ifall man typ... Om man har en vanlig vloggmix här och så vänder man sig om och typ går åt ett annat håll. Går åt ett annat håll? Nej, men om man går åt ett annat håll, eller tittar åt ett annat håll och pratar, så hörs det typ ingenting. För man måste liksom prata rätt in i micken när man har en vanlig vloggmix. Men jag vet inte om den här är bra eller inte. Jag har aldrig testat den, så det lär vi få se nu. Ni kan väl kommentera vad ni tycker, om ni tycker ljudet var okej eller inte. Idag är det dags för lite Q&A och det kommer mestadels handla om YouTube-racet. Och det är på grund av att YouTube-racet, det börjar dra ihop sig. Det är snart, det är den 8 augusti på Tierp Arena. Jag kommer först och främst förklara lite hur dagen kommer se ut och lite regler och sådär. Och sen kommer vi avsluta med lite Q&A som ni har skickat in till mig. YouTube-racet fungerar så här. Den 8 augusti på Tierp Arena klockan 11.00 är det förarmöte för YouTubers. Vi kommer ropa upp en efter en. Teamen går fram, drar en lapp. På lappen står ett nummer. Sen finns det 30 bilar. På varje bil står ett nummer. Så numret du drar, det är bilen du får. Allting lottas ut på det slumpmässigt. Du kan få en värstingbil. Du kan få en riktig skitbil. Sen har du en timme på dig att pimpa bilen. Eller trimma bilen, styla bilen, vad du nu vill göra. Du har en timme på dig. När en timme har gått, då kommer en oberoende jury bedöma vilken som har pimpat bilen bäst. Den som pimpar bilen bäst kommer få starta först. Den som pimpar bilen näst bäst kommer få starta näst först. Och så vidare. Sen är det start efter bil. Och då är det 2 timmars asfaltsrace. Flest varv vinner. Och det kommer vara lite obligatoriska depåstopp så att du får chansen att byta förare. Och så att du får... Ja, vi kommer även ha lunch. Sådär, så vi käkar och så. Sen så är det prisutdelning. Flest varv vinner. Prisutdelning. 10 000 i kontanter till vinnaren. En jättestor vandringspokal. Och lite annat bös. Senare på dagen kommer det även vara privatpersoner och företag som kommer få köra emot varandra i ett race. Som har exakt samma upplägg. Ungefär en timme efter YouTube-racet så kommer det dra igång. Det fungerar på exakt samma sätt. De har 30 bilar och de kör sin grej. För er som är med och tävlar så finns det boenden att boka om man ska sova över. Man kan ha med sig husvagn eller husbil. Man kan boka hotellrum. Det finns hotell på arenan. Det finns enklare rum med bara liksom våningssängar och så. Så att hör av dig till mig på DM på typ Instagram så kan jag skicka lite info om det. Och för besökare då. Vi kommer ha besökare men vi kommer ha ett lågt antal besökare. Eftersom de här coronarestriktionerna är då. Men för besökare så finns det vanligt inträde. Det kostar 100 kronor per person. Då är det läktarplats. Men sen finns det även VIP-loger. De kostar 5000 kronor per plats. Och då har du en egen VIP-loge med Chesterfield-fåtöljer och inglasad utsikt över banan. Bästa utsikten som går att få tag i på banan. Då ingår även mat och dryck och så här som står och väntar på logen. Är någon intresserad av det så kan du höra av dig till mig på DM. Så kan jag informera mer om det. Angående livestreamen då, ni som är intresserade av att se det här via livestream så kan ni gå ut på youtuberacer.se och klicka på livestream där. Så betalar ni 50 kronor via Swish och då får ni länken till livestreamen skickad till er samma dag som det här drar igång då. Det var väl lite information om dagen. Reglerna för de som är med och tävlar då, de är ganska enkla. Du behöver inte ha speciellt mycket mer än ett glatt humör och en hjälm. Och reglerna är så här att du får vara så många i bilen som du vill, bara alla har bälte och hjälm. Så är det en 5-sitsig bil så får ni vara 5 personer, är det en 2-sitsig bil så får ni vara 2 personer. Och är det en 7-sitsig bil så får ni vara 7 personer, det är ingenting jag rekommenderar. Men ni gör som du vill så länge alla har bälte och hjälm. Men i en vanlig personbil skulle jag rekommendera att man kanske är max 4 personer så att man inte sitter på varandra. Och sen så är det uppbyggt precis som ett vanligt race. Det är som ett STCC-lopp. Det är flaggvakter och det finns liksom strikta regler. Kör du som en idiot och liksom riskerar andras... så här liksom. Då kommer det bli svart flagg. Då blir du diskvalificerad. Då får du åka hem och lägga det.
För er som är med och tävlar, YouTubers, privatpersoner, företag och den publiken som kommer släppas in, så kommer det vara liksom inte bara racing. Först är det racing, sen kommer det vara uppvisningar, det kommer vara underhållning, det kommer vara DJ, det kommer vara ljudvägg, det kommer vara mat och dryck och det kommer bli ett party. Jag tänker typ racingdag med festivalkänsla. Det kommer bli en dag som ingen kommer kunna glömma. Det kommer bli den roligaste dagen i, ja, för många av er kommer det vara den roligaste dagen i hela era liv. Ja, det är i alla fall mitt mål. Med andra ord så finns det en jävligt festlig dag att hämta för den som vill. Vill du bo kvar så är det inga problem. Jag kommer bo kvar och många andra har bokat rum, så att många har med sig husbil och husvagn och så här. Det är flera stycken som kör typ SM motocross som kommer med sig crossbussar och så här att sova i. Och, så att hör av dig till mig på DM bara, så ordnar vi det om ni vill ha, liksom, ordna så att ni kan sova över på arenan eller i närheten. Nu kör vi lite Q&A om detta. Kommer man kunna se livestreamen i efterhand? Har inte tid när eventet körs? Nej, tyvärr. Livestreamen sänds en gång och inte mer. Det är just därför man måste köpa den. Vem tror du har störst chans att vinna racet bortsett från dig själv? Det är det som är så kul. Det kommer vara väldigt många duktiga förare med, men man vet ju aldrig vad man får för bil. Så att det gäller att vara taktisk. Får du en jäkligt bra bil och du är en väldigt bra förare, ja, då har du en väldigt stor chans att vinna. Men det är inga racingbilar det här, så att man måste ändå vara försiktig så att man inte liksom kör slut på bromsar och turbo och såna här saker, för då kanske du inte håller hela racet. När är racet? Det är den 8 augusti på Tierp Arena. Du kan se den på livestream eller vara där som publik. Har du fått några sponsorer? Nej, tyvärr. Det är ingen som har sponsrat eventet. Det var många stora företag med från början, men som drog sig ur på grund av corona, investeringsstopp och såna här saker. Så att jag hoppas att det är något företag som hör av sig, annars så det är deras förlust, känner jag, för att bättre exponering så här kan man nog inte få. Kommer det vara ett fanmeet? Typ ta bild med YouTubers på YouTube-racet. För de som är där och köper en biljett och är där som publik, så ja, beroende på om kreatörerna vill vara liksom träffas och så här, så är det ett fanmeet. Jag kommer hälsa på alla som är där. De flesta andra tycker det är ganska kul att träffa fans och sådär. Så att absolut, det finns möjlighet att träffa sina fans. Men det kommer inte vara något specifikt fanmeet, utan det blir vad det blir liksom. Vilken bil kommer du köra på YouTube-racet? Som sagt, det lottas ut slumpmässigt, så jag har ingen aning. Ingen har någon aning om vilken bil de ska få. Har du skaffat en bil till YouTube-racet? Nej, jag har skaffat 70 bilar till YouTube-racet. Vem tror du vinner YouTube-racet? Ja, jag vet inte fasen. Det är svårt. Rimligtvis borde det bli någon av de här motorkanalerna, men man vet aldrig. Ska du delta själv? Min tanke är att jag ska delta själv, men om det blir att det kör ihop sig, att jag måste liksom hoppa in från någon annan i arrangemanget så här, så ja, då får mitt team köra åt mig helt enkelt. Men jag räknar med att vara med och tävla. Bästa och sämsta bilarna som deltagarna kan få enligt dig. Jag kan lägga in en bild här på lite av bilarna så får ni se ungefär vad det är. Det är väldigt blandat. Hinner du jobba något när det är fullt upp med YouTube-racet? Nej, alltså jag hinner inte göra någonting annat än YouTube-racet just nu. Och det här är ett så pass stort arrangemang att eftersom det är bara jag och Hasse då, som har det här krutkuppen. Hasse ordnar med bilarna och han har hyrt arenan och sådär, ordnar med lite folk. Jag styr allt andra typ. Och det är väldigt lite personal på ett så stort projekt, så att jag hinner ingenting annat faktiskt. Men förhoppningsvis nästa år får man in sponsorer och då kommer man kunna ta in lite personal och sådär. För just nu så känner jag att jag står och vickar på att bli helt utbränd. Jag är helt slut eller talat. Men så är det. Man måste kämpa här i livet om det ska bli någonting. Om man ska komma någonstans. Ska man anordna något sånt här, då får man kämpa på. Varför sänder ni inte live gratis på YouTube? Ja, varför gör vi inte det? Jag känner att det här är en så stor uppoffring för mig. Jag jobbar med det här varje dag och jag har gjort det kanske. Ja, när det här är klart då, så kommer jag kanske ha jobbat med det här varje dag i 3 månader helt gratis. Jag vet inte. Är det för mycket begärt att man får en 50-lapp
av ett gäng. Jag känner att det finns väl ingenting som är gratis. Det finns, du kan inte hyra en film gratis. Du kan inte få ett Netflix-abonnemang gratis. Du kan inte få ett gymkort gratis. Det är inte mycket som är gratis här i livet. Det är 50 spänn liksom. Jag tycker inte att, jag tycker det är typ gratis. Kommer det ut något schema för dagen så man ej missar något? Ja, det var bra att du sa det. Det kommer vi göra. Vi ska snickra ihop ett schema som finns. Ett livestream-schema som man ser ungefär vilka tider. Men det är precis som allt annat som är live. Det är svårt att säga exakt när saker och ting kommer gå av stapeln. Det kan vara någonting som krånglar och sådär. Så att man får helt enkelt boka upp sin lördag. Om man vill se allting. Livestreamen kommer hålla på i ungefär 4 timmar skulle jag kunna tänka mig. Och den lär väl börja runt 11, kanske lite innan 11. Vem är den mest oväntade deltagaren i YouTube-racet? Först väntade jag mig bara att det skulle vara en massa bilkanaler som skulle vara intresserade av det här. Och Joakim Lundell var den första som sa ja. Och det var ju, jag vet inte om det var oväntat, men det var ju väldigt kul att han sa ja. Sen är det en del tjejer som har hoppat in här nu i slutet. Och det tycker jag är jävligt kul. Speciellt så här Johanna Berg där som är ridtjej. Jag vet inte, jag känner inte till henne jättemycket, men jag tror inte att hon är speciellt liksom engagerad i racing. Så det tycker jag är kul. För att det hade varit tråkigt om det bara var så här motorkanaler. Så det blir en väldigt god blandning tycker jag. Vad blir total kostnad för YouTube-racet? Hur mycket spons fick du? Ja, kostnaden kommer väl landa runt 300-400 000 kronor kanske. Och ingen spons har kommit in. Nu betalar ju alla som är med en anmälningsavgift. Så att jag kanske får tillbaka det mesta. Jag kanske får tillbaka 250 000. Men jag lär nog inte gå plus. Eller det vet jag att jag inte kommer göra. Jag ligger väldigt mycket minus. Och som det ser ut nu så har jag inga intäkter på det här. Så att ja, det är vad det är. Men jag tycker att det är kul också. Pengar är inte allt i livet. Livet går ut på att göra roliga grejer som man minns. Tänker jag. Och det är ingen annan som drar igång något sånt här. Så jag tänkte jag gör det. Så jag hoppas att ni uppskattar det. Och jag hoppas inte att ni funderar så mycket på den här 50-lappen. Utan köp den för att du vill se det här. Och vill du inte se det, köp den ändå. För att stötta med en 50-lapp till en krigare helt enkelt. Jag hoppas jag har svarat på en del grejer som ni vill ha svar på. Mer info kommer på hemsidan youtuberacet.se. Klicka på länken högst upp i beskrivningen.